litet tips, en grej som jag lärde mig för att underlätta, det är att fixera då. I alla fall den spetsen där som du ser, den försöker man typ och trycker in. Man trycker in den först i gummit, trycker ner den, vinklar lite borrmaskinen. Så typ den, ska man säga, nyper tag i gummit och åker ner. Så att då brukar det gå ganska bra. Nu börjar det ta slut på dörr här.